Wahlqvist. Dojovic. Ja, det är bra! Och det är 5-0! Alexander Fransson, målskytt den här gången. Mål nummer 5 för Fransson den här säsongen. Här Kojovic som backar ur, får tid på sig och lyftet in den mot en omarkerad Fransson. Ytterligare ett nickmål och Kojovic får agera framspelare den här gången.